Doften av nybakat. Frukostbröd, matbröd och kaffebröd. Nyttigt bröd eller frestande bakverk för mer festliga tillfällen. Konsumbagaren är ett fullsortimentsbageri som levererar till cirka 175 butiker och ett 60-tal andra kunder i Blekinge, Kalmar, Kristianstads och Kronobergs län. På Konsumbagaren är vi stolta över våra produkter. Vi har ett av marknadens bredaste sortiment med 200 olika sorters bröd och ett 70-tal konditorivaror. Välkommen till Värmebaronen och Kristianstad i nordöstra Skåne. Vi tillverkar alla våra produkter i egen fabrik. Allt från elkassetter till kompletta värmepannor, som halvmeters vedpannan Vedolux, vars eldstad du ser färdigsvetsas här. Värmebaronen. Utveckling, kvalitet, driftsekonomi, brett sortiment, miljögodkända produkter och återförsäljare över hela landet. Välj Värmebaronen. Svensk tillverkade kvalitetsprodukter. Klinosol arbetar tillsammans med Vägverket och kommunerna för att med hjälp av effektivare vägmarkeringar uppnå största möjliga trafiksäkerhet och därmed minska samhällets kostnader. Klinosol har resurserna för att göra våra vägar säkrare. Vi har 40 års erfarenhet av vägmarkeringar och säljer produkter och know-how över hela världen. Vi arbetar målmedvetet på att leda utvecklingsarbetet. Vi tillverkar termoplast, konstruerar och tillverkar maskiner och driver en omfattande entreprenörverksamhet. Räddningsfordon från Tollarp ger styrka och säkerhet vid räddningsuppdrag. Tollarp Kaross, 23 anställda, skräddarsyr räddningsfordon åt räddningstjänsten i Sverige. Tollarp Kaross ligger steget före genom högt tekniskt kunnande. Tollarp Kaross, ett företag med ansvar och med kunden i centrum. Kristianstad cementgjuteri med cirka 120 anställda tillverkar och marknadsför betongelement, alfarör, markprodukter och färdig betong. Som underleverantör till byggnadsindustrin står Kristianstad cementgjuteri för hög kvalitet och leveranssäkerhet. Under senare år har Kristianstad cementgjuteri också byggt kontors- och bostadsfastigheter. Ett exempel är Citykliniken i Kristianstad. Din smak avgöra. Blå band. Det finns i godis. Det finns i papper. Det finns i glass. Det finns i läkemedel. Ja, det finns i bakverk, glasfiberväv, lim, i korven och i ketchupen. Och i mycket, mycket mer. Det handlar om en användbar knöl. Potatisen. Lyckeby stärkelse förädlar den. Ericsson Telekom AB i Kristianstad tillverkar plastdetaljer med mycket hög precision till bland annat telekommunikations-, fordons-, data- och elektronikindustrin i Sverige. Våra åtaganden sträcker sig från produktutveckling och prototypframtagning till serieproduktion och montering av plast och plastbaserade komponenter. Ericsson Telekom AB i Kristianstad har 550 anställda och ingår i affärsområdet publik telekommunikation. Kämpar du hårt med att hålla formen? Det finns enklare sätt. Skåns nya magra korv och pastej smakar lika gott, men innehåller mycket mindre fett.
Ekens gediget hantverk. Ekens handflätad kärna. Ekens företag med 50 års erfarenhet. Ekens vakna människor sover bäst. Kronfågel i Kristianstad är Sveriges största fågelslakteri. Under 1991 slaktas här cirka 12 miljoner kycklingar och nära en halv miljon kalkoner. Under 1990 blev slakteriet EG-godkänt, vilket öppnar möjligheter för fortsatt expansion. Den huvudsakliga produktionen består av färsk och fryst grillkyckling. Kronfågel står för omsorg, smak och kvalitet. Vår miljö har stor betydelse för oss människor. Vi på Arkitektgården och ULAS strävar efter att kombinera gamla beprövade byggtraditioner med modern teknik och naturligtvis med de krav som våra kunder ställer på ekonomi och miljö. För att få en trivsam, väl fungerande och estetiskt tilltalande vardagsmiljö krävs omsorg om den omgivning där vi arbetar och bor. Åhus är en fängslande idyll med trivsam atmosfär. Här har Arkitektgården bidragit med många miljöanpassade ombyggnader och nybyggnader. Renoveringen av kvarnen i centrala Kristianstad är ett av ULAS aktuella projekt som utförs med stor omsorg om den gamla byggnadens karaktär. Här ska erbjudas moderna kontorslokaler i en kulturhistorisk miljö. Arkitektgården och ULAS är två av de största privatägda arkitektkontoren i Kristianstad. Tillräckligt stora för att ha specialkompetens inom en rad områden. Vi arbetar självständigt och oberoende.